På Dandy People får jag verkligen utöva mitt kall. Att bidra till transformationer av organisationer och verksamheter mot en lärande organisation. På Dandy kan jag också få vara ledsen och arg och upprörd över det som händer. Jag får plats både som inspirerande, glad och nyfiken, såväl som ledsen, uppgiven och trött. Hur en psykologiskt trygg miljö möjliggör för mig att fortsatt blomstra, både professionellt och som människa. Och vi pratar också väldigt mycket om det här med självledarskap och hur viktigt självledarskap är för att hantera en VUCA-värld. Och att bygga sig själv då för att kunna vara en bättre coach. Och det är också någonting som jag får möjlighet att göra när jag jobbar här. Dandy Peoples flexibla anställningsform möjliggjorde för mig att kombinera frilans och egenföretagare med att ha en större tillhörighet än vad jag har haft på sistone och som jag har saknat. Jag älskar verkligen att bidra till större helheter och att nå framgång som del av ett team.